Oj, oj, oj. Hur tänkte du nu egentligen? Nej. Åh, nu kommer den här. Åh, tyst. Det är inte jag, det är inte jag. Det finns ju inte det. Ingen vill vara med dig, Louise. Ingen vill vara med dig. Varför skulle någon vilja vara med dig? Du duger inte som du är. Du minns väl hur det gick förra gången? Du gjorde ju bara bort dig. Eller hur? Du skapar ju bara en massa problem när du vistas bland folk. Ensam är stark. Det vet du ju. Jo, det vet du. Kan du inte bli mer som alla andra? Du är pinsam. Nej, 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 nej. Varför måste du alltid säga vad du tycker? Varför kan du inte bara vara tyst istället? Allt ansvar ligger hos dig. Det är klart det är dig det är fel på. Du är ful. Eller du kanske inte är ful. Men du är allt annat än normal. Du kanske ska operera din tandrad. Så den blir helt perfekt. Varför är du så ledsen för? Det är ju ditt fel att det blir som det blir. Ryck upp dig! Det är lika bra att hålla dig hemma. Kommer jag ändå aldrig lyckas. Så det är bara lägga ner. Den här jävla rösten alltså. Öppna en flaska vin. Titta på tv. Käften!